Og der er det med høret, og det er... Ja, det er Evelina Andersson som er snabbast i starten og lägger sig i tapen. Ska vi se om de kan trappa faktiskt först om hon inte kommer en till och ut den här. Det är satt i fetan till flera som har lagt sig och attackerade Evelina nu i andra korgen. Tante Sepan till röda helt rätt på den här B-finalen, klassen upp till 10 år, men det är Evelina Andersson som håller undan. Evelina Andersson före. Tante Sepan till.